le pont d'Avignon. On y danse, on y danse sur le pont d'Avignon. Et le rad med sennep på. Glod. Ah! this shit real, I am fucked up. Kompis där, kompis. I say you, fucking... Oh my god. Vad fan, men rätt så du dräpte mig, jo vet du. Oh my god, I'm shooting and you... Da da da, and you take it. Don't fail me, Gypsy. All I want is your tears. Tror du kommer be? Oh my god, why you kill me? It's titty time! Satan, blir stressad här. Det är bra det. Är det där går ändå? Back nice. Oj! Break control. Den sprayen som har med bild. Oj. Är det bättre? Sorry, Sommar. What is this blood doing? Oh, ich hasse eine kleine Katze. Meine Katze hat grün Augen. Spürt er noch Franz? Eine Franziska. Geht. Je m'appelle Eric und ich bin top. Alle bei Französisch sind mir top. Bravo, bravo. Was ist für die Bernesus? Next time, try PNG. It's a lot snack ass on today. What do you say to me? Not you, Osama, you fucking retard. I'm joking with you. Reported for abusive voice chat. I see it right away. You have big retardation. Redda? Ja, nej. Jag var fick det tjata på mycket mätt! Upps, sorry! Helvete! Han är i vattnet, water. Jag får checka där, då söker jag ingen. Så han är säkert där. Då står teammateen och står och flashar där. Jo, för helvete. Grenade out! Ah, nej, nej, nej! Oj, var någon annan att skaffa mig? I got the enemy. Down. No scope, I kill you fucking bitch. Retardation. Det hade varit mer än no scope, han hade kick. Jag vet det. Det är bra du prioriterar att skjuta honom i läggen då. Åh!
Little rank. Price. Let's go! Let's go! Fan är du vill? Easy no scope. Easy no scope. Hi. Can we clean up with many items? Come on. Come. We will live long lives. Come. More mope. Singing cells. Come on. Come on, clean me. I'm in.